okej. Jag vet. Jag vet vad det är för fel på dig. Varför du är som en galen fågel. När vi sover på nätterna. Du drömmer hemska saker, va? Sen du vaknar. Jag skriker. Är det okej? Jag också ibland... Du vet inte, det är inte så. Det är inte alls så. Jag drömmer underbara drömmar. Jag drömmer om min familj. Jag läser saga till mina småsyster och min bror innan de sover. Allting är bra. Mamma och pappa skrattar. Jag är mycket lycklig. Sedan ropar mamma på mig. Då jag vaknar. Kom ihåg. Vadå, vad kommer du ihåg? Min kompis och jag, vi var i en annan by. Hela dagen. Sedan vi kom tillbaka på kvällen. Alla döda. Allihop. Min mamma. Min pappa. De mördades med sådana stora knivar. Hugger halsen. Allihop. Allihop. Mina småsyster och min bror. Ingen lever. Allihop döda. Bara jag och min kompis. Bara jag och min kompis lever. Nu är jag ensam. Ensam. Men, hur kan man det då? Vet inte. 15, 16. Du är bara barn. Men, varför du säger du är 25? Kanske större chans jag får stanna i Sverige. Vad mer, du ljuger? Nej. Löpare. Det är sanning. Bäst löpare junior i Meganaña. Inte heller somalier. Jag var rädd att säga sanning. Sedan är så sanning. Ingen trodde på mig. Vi stannar och sover.